Men först då, jag tänker att det har gjorts serier, det har skrivits böcker, dokumentärer. Alltså det har gjorts så mycket om mordet på Olof Palme. Jag frågar er två nu, Oisin och Kurdo. Nu när ni har lyssnat på de här 7 avsnitten, vad tänker ni? Jag tycker spontant, jag skulle vilja börja med att säga att jag tycker det här var skitbra. P3-dokumentär traditionellt är ju väldigt duktiga på att paketera historier, dramatisera dem. Men för det mesta tillförs ju ingenting nytt. Och det är ju inte heller riktigt meningen, utan meningen som jag förstår ofta är ju helt enkelt ge någonting till en ny publik, en publik som inte kan just den här storyn. Det här är annorlunda. Här finns ju nyheter. Alltså vi har ju aldrig tidigare hört de här bandinspelningarna. Och det kanske inte är nyheter av löpsedels karaktär. Det kanske mest är av historiskt intresse. Men jag tycker det har varit väldigt intressant att lyssna på det här. Jag tycker det har varit väldigt välgjort. Ja, jag tycker också att programmet är välgjort. Och nu är det så att jag har ju, som ni vet, kurdiska rötter. Och jag ser ju det med andra glasögon. Men det känns som att det var en kurd som gjorde det här programmet. Alla de här 7 avsnitten. Om nu man kan liksom ge en beröm på något sätt till de drabbade producenterna. Sen så är det så här också att jag är väldigt glad att just den här dokumentären har ju tagit fram de här 2 delarna, liksom diskriminering och demoniseringen av kurderna. För vi kurder talar om de här 2 delarna hela tiden. Hur man har demoniserats, hur man har diskriminerats. Man diskriminerades till exempel om man hade en förening 1986 i Sudavor och skulle söka en lokal. Då fick man inte en lokal om det stod ordet kurdisk liksom. Om man skulle försöka köpa bostadsrätt, då var det också nästan omöjligt så fort som man ens kurdiska identitet kom fram. Nu har jag det så bra, så jag heter ju Kurdo. Det är ju fantastiskt. Det var ju liksom, alla dörrar är öppna då. Men sen är det så här, alltså, jag personligen tycker liksom att det är skönt liksom också att den familjen Jelepli som jag känner, som min familj har känt över 50 år, att på något sätt så blir det också en upprättelse. Sen är det så här lustigt att jag har ju fått Olof Palmes fredspris trots att jag har kurdisk bakgrund. Och jag har ju lärt känna också familjen Palme. Och det är ju också på något sätt så blir ju det här historien med barnbarnet till Jelepli som har en handledare i form av Mårten Palme. Nu vet jag inte om han är nummer 2 eller 3 i barnaskaran. Jag börjar bli gammal. Men det är så stark berättelse. För det är exakt så. Det var ju nästan någonting liknande jag skulle säga till er. Men ni har ju gjort jobbet så bra, så jag behöver inte berätta fler anekdoter. Tack. Det kommer du få göra. För jag tänker att vi ska komma tillbaka till PKK och Holmers besatthet vid det spåret. Men Lovisa och Hugo, de här kassetterna. De här kassetterna som har funnits i 36 år. Och jag föreställer mig att det är många som har velat få access. Hur kommer ni på att ni ska närma er Ann-Marie Åsheden och fråga om det här? Ja, men alltså det här projektet sträcker sig tillbaka, alltså 5 år tillbaka. Då kom jag först i kontakt med Ann-Marie Åsheden i ett annat projekt som jag jobbade med då. Och sen gick åren och vi gjorde ingenting med det då, men vi fortsatte hålla kontakten. Och sen för ett år sedan så gjorde Lovisa och jag en serie för... Alltså, någonting hände ju där 2020 med Skandiamannen och att utredningen lades ner. Det blev ett nytt intresse och plötsligt så fick vi en fråga från Norge, NRK, om vi vill göra en serie om Palme för deras P3-dokumentär som heter Hela historien. Så då gjorde Lovisa och jag den. Och det här, den var klar för ett år sedan. Och då var det som att fan, det finns mer i Palmhistorien att berätta. Och då tänkte jag på Ann-Marie och så tog vi upp kontakten. Och sen fick vi det förtroendet som jag vet att många också har försökt. Många har ju såklart närmat sig Ann-Marie genom åren. Och hon har ju skrivit böcker om det här också. Så det är inte folk har ju vetat om att hon har dem. Just det, men det är ingen annan som har fått lyssna på alla 90 kassetter. Nej, nej. När ni får veta att ni faktiskt kommer att få tillgång till dem, berätta. Ja, men det är ju en svindlande känsla första gången man trycker på play och det här ska gå igång och man ska få höra de här kassetterna som har legat där i 36 år och ingen har någonsin
hört dem då. Ta oss med till scenen. Var är ni? Är det liksom lådor? Nej, ni... jag sitter på banda på produktionsbolaget då, och ska sätta igång det bara på datorn. Och jag tycker man slungas ju tillbaka i tiden och man är ju där och då i rummet tillsammans med Ann-Marie och Holmer. De här inspelningarna har ju en sån karaktär att man känner sig lite som flugan på väggen. Att närvaron är stark och att han pratar ju på ett helt annat sätt, alltså Holmer, än vad han gör i presskonferenser. Det beskriver ju Holmers dotter, sa just det till mig. Hon bara, när jag hör, alltså, det var ju så här pappa pratade, det var så här han låter avslappnad. Liksom. Och det är ju fascinerande att få den här bakomhistorien och på något sätt få kliva in i Hans Holmers huvud och fullständigt unik inblick i hans utveckling under det här året som är så avgörande. Och där tänker jag, ni alla kan svara på det, för ni har ju en bild av Hans Holmer som har framträtt i offentligheten då på den tiden det begav sig. Och att nu få lyssna på de här utdragen av en annan Holmer när han talar med Ann-Marie Åseden. Vad gör ni för reflektioner? Jag var ju väldigt ung, men ändå tillräckligt gammal för att minnas allt det här. Och Holmers presskonferenser där han fortfarande var spaningsledare, det var ju alltså den tidens lägereldar. Det var lite som när jag var liten och Stenmark åkte slalom, va? Då till och med regeringssammanträden avbröts. Alltså, Sverige stannade upp, alla var klistrade vid tv. Vad har Holmer att säga idag? Och han var ju någon form av... Det var ju uppenbart att han älskade uppmärksamheten och liksom strålkastarljuset. Han var ju någon slags Clint Eastwood-figur. Han gled in i någon skinnpaj och liksom snurrade med någon revolver på handen. Alltså, det var ju otroligt dramaturgiskt, va? Och så det här målande, kvasipoetiska språket med liksom ljus i tunneln och ljus som tänds och släcks hit och dit, va? Vi satt ju där som förtrollade och lyssnade på allt det här. Och när man då hör det här nu, så någonstans så tycker jag ändå att jag får en mer nyanserad bild av Holmer, mer reflekterande, mer sökande. Sen tycker jag i för sig också att man under programmens gång hör någon form av tilltagande, nu som lekman kanske jag ska uttrycka mig försiktigt, men någon form av tilltagande galenskap. Okej. Okay. Jag måste säga att varje decennium i svensk historia har ju sin hjälte. Och när Palme mör och när det kriser uppstår så har vi ett behov av hjältar. Och så stackars Palme, som inte var hjältematerial, blev liksom 80-talets Anders Tegnell på något sätt. Eller ja, vad heter hon, den här Assar Lindbeck, som till exempel för oss som är äldre kommer ihåg han, det här namnet. Han var ju, när vi hade ekonomisk kris, då var det alltid han som skulle tala i tv och så vidare. Så han symboliserade någonting. Du har också Greta Thunberg nu, som är kanske en annan variant av de här hjältarna då under årtiondenas gång. Men då var det så här att svenska folket hade, alltså, jag tror så här, om jag ska vara snäll, så tänker jag så här: Sverige sörde, för jag var över 20 år gammal. Jag minns det här liksom natten när jag kom hem och tidningen Dagens Nyheter kom, Olof Palme mördad, om man ser det på morgonen. Den här känslan känner jag igen. Då var man så ledsen, så man behövde en hjälte. Och då valde man fel hjälte. Så det är lite svenska folkets fel. Jag är inte så arg på Anders. Förlåt, säger Anders nu. Håll med. Jag börjar. Ja, precis. Men alltså, man måste också tänka på att i den, man måste tänka att den stunden och då, det som hände då. Och då hade Sverige ett behov av en hjälte och man satsade på Holmer. Så att det, man får väl acceptera att det blev som det blev också någonstans. Jag vet inte hur jag ska förklara mig. Ja, men vi fattar, tror jag. Nej, jag förstår det. Ja, vi hänger med. Du har skött utmärkt hittills. Ja. Alltid. Vi är lite yngre, men det är okej. Men Lovisa och Hugo, jag vet inte om ni skriver under på galenskap hos Hans Holmer, men när ni har suttit och lyssnat på de här 90 kassetterna så måste ni ju höra att förändringen som sker med honom. Beskriv. Ja, men det handlar ju såklart att det är... Att det är en stark förändring. Det är ju framförallt handlar mycket om ordval. Han pratar på ett sätt. Alltså, i början så är han ju reflekterande, nyanserad. Han är också mer medveten om att den här inspelningen ska bli ett reportage som ska bli hjältehistorien. Så han talar lite fortfarande i början som att han talar till en publik. Det släpper sen.
vid sommaren när han börjar tala, när han går ner i PKK-spåret och mer använder intervjuerna som ett slags bearbetning och bara analys och helt han har ingen konsekvens i vad konsekvens tänker det han säger till Ann-Marie. Men och det handlar mycket om ordval, hur han pratar om folk. Och det är ganska grovt stundtals. Mm. Och som att han kanske skulle ha strykt om det kom med i reportaget, jag vet inte. Men jag tänker, han är ju en otroligt fascinerande karaktär när han kliver fram där, då återvänder från Dalarna och kliver in på ledningscentralen och ikläder sig då rollen som spaningsledare, utnämner sig själv. Han är ju Stockholms högsta polischef och är plötsligt då mordspanare, vilket han aldrig har gjort förut. Och framförallt också den här politiska dimensionen av Holmér, att han hela tiden har den socialdemokratiska regeringens backning. Och det har han ju hela vägen rakt igenom. Och det hör man ju mycket i banden. Också jättespännande när han berättade om, jag var uppe och pratade med regeringen och nu var hos justitieminister Sten Wickbom. Och han har ju verkligen regeringens stöd. Och den första tiden blir han ju en stjärna. Alltså, som du beskriver, Kurdo, alltså svenska folket älskar honom. Han var ju Anders Tegnell då. Ja, och han har ju också folkets stöd hela tiden. Till och med när journalisterna blir tuffare och tuffare mot honom och ifrågasätter honom allt mer under hösten 86. Då tycker ju svenska folket att han får för tuffa frågor. Alltså, man gillar honom, men samtidigt så blir han ju det här som beskrivs liksom i banden. När man märker hans tilltagande paranoia. Han blir allt mer pressad, plågad, sätter in pansarglasfönster, utökar sin livvaktstyrka. Alltså det där följer man ju verkligen. Och den här utvecklingen under året inifrån är ju det som är otroligt fascinerande. Liksom en kraschlandning i slow motion man följer på något sätt. Jag tänker på det du sa, Hugo, att han inte hade något konsekvenstänk. Eller med tiden i alla fall. Mm. Att det framstår som man inte har det. Är det så att han går in i det här förutsättningslöst, eller har han också en agenda? Ja, men det tror jag absolut att han har. Eller agendan att hjältehistorien ska skrivas om. Jag sa hjältesagan om Holmér, det är väl det han tänker. Men också agendan att han vill ju, eller säger inte han med också, att det är ett sätt för honom att reflektera och bearbeta information och sånt. Men den här hjältesagan... Och han ringer till Aftonbladet till exempel och säger att han har träffat Palmefamiljen. Ja. Det är också ett sätt av att bygga sitt image. Ja, du sa att vi får kommentera varandra. Absolut, fall varandra i talet. Ja, men den där hjälte, han förstår väl någonstans där på vägen att det kanske inte blir den typen av berättelse. Och då, Alltså, tyvärr är ju hans behov av att bli hjälte alldeles för stort. Han har ju ett enormt ego. Den här mordutredningen gick åt helvete redan då Holmér bestämde sig för att ta befälet. Att utreda mord är ett hantverk. Det tar tid att lära sig. Holmér hade inte utrett ett enda mord i hela sitt yrkesliv. Det fanns någonting vid denna tid som heter Riksmordskommissionen, där det satt människor med sammanlagt ett par hundra års erfarenhet av att utreda mord. Det fanns duktiga, rutinerade mordutredare även på Stockholmspolisen. De skulle naturligtvis ha satt samman en grupp. Och sen kunde jag hålla med om man då nödvändigtvis ska flasha, få ha något slags övergripande ansvar och kontakter med regeringen och sådär. Men redan där, och det ser man ju sen, nu kanske jag föregriper en del av samtalet, men mycket av det här sen med PKK-spår och hit, alltså, man måste börja på mordplatsen och Holmér börja någon annanstans. Det var en rolig så här fun fact som jag hörde i något inslag som inte hamnade i dokumentären, att 3 månader efter mordet så i februari månad 1986 i Stockholm så inträffade 7 mord. 3 månader senare var 6 av dem lösta. Mm. 1 var inte det. Ja. Och de andra, ja, var det ju poliser som kanske utredde. Riktiga poliser. Men är det hans band till Socialdemokraterna, eller vad är det som gör att han då förhållas om han nu inte har skillsen som krävs? Jag tror att det är ett antal faktorer. Alltså dels verkar han ha haft ett grepp om Stockholmspolisen. Alltså det var ingen som riktigt kunde opponera mot honom.
ingen som hade tillräckligt kraft för att liksom säga åt honom att det här är ingen bra idé. Sen har ju naturligtvis de goda kontakterna med den socialdemokratiska regeringen en betydelse. Och jag tror också att allt det här måste ses i ljuset av att det här var ju trauma, en kollektiv chock för nationen. Va? Många upphörde att fatta rationella beslut. Regeringen famlade. Och de satte då väldigt, väldigt mycket sin tillit till denna Holmér som de från tidigare historier, sjukhusspionen i Göteborg och så vidare, hade ett väldigt gott öga till. Och det kan väl också vara så att de helt enkelt inte vågade ha synpunkter. För vad riskerade man då? Rädsla för att förstöra mordutredningen på något sätt. Nej, men i Sverige så har vi också sen Dackefejden mycket respekt för tjänstemän och poliser. Vi tycker liksom att de ska få göra klar sitt jobb. Man ska inte lägga sig för mycket i många jämfört. Och det är någonting som är egentligen bra, men kanske inte var bra just den här gången. Ska vi ta oss till PKK-spåret då? Mm. Vad är det som gör att Hans Holmér blir så besatt av det här? Ja, ska du får börja gärna. Det är nog bättre. Alltså, du kommer kunna fylla i med. Alltså så här va. Jag tror att man måste se det i ljuset av vad Sverige var vid den här tiden. Kurder var läskiga figurer. Det fanns en allmän sammanblandning. Var man kurd så var man PKK-terrorist. Och som vi då har hört även i den här poddserien så skedde det ett par mord på avhoppare. Mm. Ett i Stockholm, ett i Uppsala. Sen har vi också den här av ett litet antal journalister hårt kritiserade kommunarresten. Alltså kurder som sattes i någon form, de fick inte lämna kommunen. Det fanns inte tillräckligt med bevis för att åtala dem. Det gick inte att utvisa dem. Lite likadant som med de här imamerna nu på senare år som inte har gått att utvisa. Det här var en kritiserad lagstiftning. Sen dyker upp då avlyssnade samtal om bröllop och så vidare. Va? Alltså, det blev på något sätt en väldigt liksom en oemotståndlig samling komponenter, en väldigt kittlande historia och också kanske ett medvetet eller omedvetet behov av att Palme, att mordet ska ingå i någonting stort, något internationellt, någonting liksom som man kan göra Hollywoodfilmer av. Ett antal år senare anhålls en och häktas och åtalas en blandmissbrukare från Sollentuna. Va? Det är liksom inte alls en lika spektakulär historia. Nej, jag tror att det är en stor förklaring till varför. Jag menar, Holmér säger det första veckan att det är 1% chans att det är en galning, en ensam galning. Mm. Precis. Och jag, nej, men alltså, det är klart att alltså, jag växte ju upp i ett kurdiskt hem där man sa från början då, man var ju väldigt förkrossad över det som hände. Och vi kurder hade ju kommit till Sverige. Och för att liksom för yttrandefriheten, för att bejaka det kurdiska språket, för att leva fritt. Och Olof Palme var ju den mest älskade politikern ute i världen. För att Olof Palme var den enda statsministern, eller statsmannen i alla fall, som 1980 i augusti hade till min farbror sagt att kurder har rätt att bestämma över sin eget territorium, om de vill ha autonomi eller federalstat. Det var ju faktiskt i Aftonbladet av alla tidningar som min farbror skrev för i alla fall. Det namnet återkommer ofta här idag. Men och då var det väl också en chock för oss, var det en dubbel chock eftersom dels så pekades ju då kurderna, men också att den här statsmannen som kurderna såg upp till internationellt, som skulle på något sätt hjälpa dem att liksom bli anklagad för att just döda honom. Så kändes det väldigt konstigt. Så då sa man ju hela tiden, och det säger kurder rätt ofta, alltså om tunnelbanan blir försenad så säger de att det är turkiska säkerhetstjänstens fel. Så det får man liksom. Så det sa man ju ofta. Jag tror inte, i motsats till många kurder, att Hans Holmér hade liksom gick turkiska säkerhetstjänstens ärende. Det vill jag inte påstå. Däremot så gillade han ett färdigt paket som var attraktivt, som han kunde
marknadsföra som kunde ge honom någonting. Sen när man går ut och säger, och han vill absolut inte ha en enkel man som bara går på Sveavägen och skjuter Olof Palme, utan han vill ha sätta där ett organiserat sammanhang. Och då bestämmer han sig för, den bästa utredaren är ju givetvis den mest fördomsfria utredaren. Har man fördomar och ska börja sätta igång, då blir det inte så bra utredningar, vilket inte heller blev bra här. Så det tror jag var hans... För kurderna var ju också så här att de ville absolut inte förknippas med det här ordet terrorist, därför att turkiska staten hade sedan 1923 kallat dem bergsturkar eller terrorister. Bergsturkar eller terrorister. Så att de var ju, det här ordet väckte ju så starka känslor och så starka trauman. Så att jag har ju faktiskt gamla kurdiska politiker som sitter på mentalsjukhus idag på grund av just Palmemordet. De sitter där, mycket fina människor som en gång i tiden var starka, som var ju alltså ledartyper i Kurdistan, som klarade inte av den här häxjakten på kurder. Så att, jag menar, det påverkade många individer här. Vi var inte så mycket då. Nu är det 150 000 kurder här i Sverige, så att det är väldigt stor majoritet. Det kanske är, som sagt. Men det påverkade också så att jag kände så här också att, men det fanns också positiva fördelar med det här. Att som kurd så tyckte man att man ska tala svenska bättre och man ska bli mer svensk. Så till exempel gjorde jag militärtjänsten. Det skulle jag aldrig ha gjort om inte Palme hade mördats. Och det är också en sån sak som att jag vill bevisa att jag tillhör det svenska folket. I mitt hemland hade jag inte, i Kurdistan hade jag inte gjort militärtjänsten. Men här gjorde jag det, för så var tidsandan. Och det är också väldigt viktigt att komma ihåg att Palmemordet har också kanske påskyndat antalet debattörer med kurdisk bakgrund också. Flera röster. Plötsligt så hör man väldigt ofta här och där kurder nu på radio och tv. På den tiden var det inte mycket. Det var min farbror någon gång. Jag var en liten ung man. Men det är liksom att... Startar inte du en tidning Och jag tror så här. Och här kommer en konspirationsteori, eftersom den här killen är inblandad i alla projekt. Så kommer det. Så att jag startade tidningen Svartvitt eftersom jag blev arg på hur kurderna behandlades efter... Jag blev förbannad på Hans Holmer och startade en tidning. Det finns sådana kurder också som inte... Ja. Och det andra delen var den här tidningen hjälpte tidningen Expo. Och jag tror att Stig Larsson också, tack vare, inom citationstecken, man får inte använda sådant, på grund av Palmemordet, så småningom började skriva sin trilogi som handlar om Lisbeth Salander och Mikael Blomqvist. Så att det finns många spår som går in i varandra. Hade inte Palme mördats, så tror inte jag heller att jag hade startat tidningen. Kanske Expo hade inte funnits. Kanske de här böckerna hade inte funnits. Och du hade inte heller gjort en dokumentär om Stig Larsson. Också. Men du, Lovisa, när du lyssnar på de här 90-kassetterna. Du var ju med i ett samtal i Studio 1 med Gunnar Wall. Känd för många som är intresserade av mordet på Olof Palme. Han var ju där tveksam till om Hans Holmér egentligen genuint faktiskt trodde att det var PKK. Att han trodde att det kanske mer handlade om att Hans Holmér ville leverera en lösning för att det här var ett nationellt trauma. När du har lyssnat på de här kassetterna, har du liksom fått någon känsla för om han uppriktigt tror att det är PKK eller driver det för att han vill leverera ett svar på vem mördaren är, eller mördarna? Nej, men jag tycker man hör i kassetten att han är ju övertygad om att det är PKK. Mm. Och sen går det över någon sorts gräns där han blir nästan besatt. Och där det lite slår över under hösten. Men han blir liksom, det får konsekvenser för honom, och ju mer han läser på, han blir ju liksom, han får ju det här avgörande vapentipset i maj också, som gör att han kan koppla ihop då PKK med ett möjligt mordvapen, och det är det som sätter igång det hela, och sen sätter han sig och läser på. Och det tror jag också är ju en vanlig mordutredare hade inte satt sig och plöjt liksom tusentals dokument på det sättet, utan då går man kanske till mordplatsen. Men när man hör honom prata om PKK, så man hör ju att han är berörd och att han är rädd, och att det här är ju det enda han pratar om i intervjuerna med Ann-Marie. Det är ju verkligen så. Slut går han ju till mordplatsen. Alltså eftersom till och med Hansson mer någonstans måste begripa att om vi ska ha ett PKK-spår, så måste vi också ha en mördare som antingen tillhör PKK eller som i vart fall liksom är
är anlitad till att utföra det här mordet. Och vad hittar han vid mordplatsen? Jo, till slut hittar han då något vittne som, om jag minns rätt, har suttit i någon bil på andra sidan gatan och sett någon med buskig mustasch. Alltså det är så tunt det här så att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Det är liksom, och bing, då faller alla pusselbitar på plats. Va? Den buskiga mustaschen är den slutgiltiga bekräftelsen på att det är PKK. Alltså det är så undermåligt som jag tror inte att det är möjligt. Men det är också intressant tycker jag. Han beskrivs ju som en otroligt dominant person. Av folk som har träffat honom säger ju när han kliver in i ett rum så dominerar han liksom hela rummet. Och han får ju till och med Mårten Palme att fundera på om den här grandmannen kan vara en kurd. Alltså han är så stark i sin övertygelse. Så det säger Mårten Palme ju. Att liksom, då, jag tänkte, tänk att det kanske var en kurd jag såg. Han var ju så övertygad att han nästan försöker suggerera fram. Liksom, att han hade en sån utstrålning och övertalningsförmåga på något sätt. Att han fick med sig allt och alla på det här. Och det är som Hans Wranghult, hans närmaste medarbetare, säger. Han menar han var manipulativ? Ja, du... Dina ord, men han var ju, han säger ju liksom att han jag ställer bara en fråga. han hade lösningen, problemet var att ingen annan såg den. Jag måste bara fråga om en detalj. Josef, som vi hörde här på slutet, vars dotter får Mårten Palme som handledare. Han finns ju också med i en inspelning, eller hur? Från när han är 12 år. Mm. Är det så att det är där ni hör honom och sen letar rätt på honom, eller är det tvärtom, att ni redan har börjat intervjua honom och så plötsligt hittar ni honom i arkivmaterial? Nej, jag hittade det arkivmaterialet när vi gjorde den här Palme-dokumentären för norsk public service radio och det här barnet, och bara tänkte, gud, den här pojken måste jag hitta. Och det gjorde jag sen då också. Så att i intervjun med honom så hade jag med mig det här reportaget och vi lyssnade på det, och han blev helt chockad när han fick höra. Det var liksom när inslaget tog slut så hade jag bandspelaren på. Och då satt han bara tyst och var liksom helt vimmelkantig först. Och sen kom det liksom tillbaka som flashbacks. Liksom att det kom tillbaka den här morgonen när poliserna stormade in. Och minnen han inte hade kommit ihåg. Och han gick ner till källarförrådet. Och liksom, för vi hade pratat om den här sekvensen först. Och sen tog jag fram och så spelade vi upp det. Och han visste inte ens att det fanns faktiskt. Men den intervjun, den satte på något sätt riktningen för serien också. Den gjorde du i mars. Mm. Snart ett år sedan. Och så kommer jag ihåg hur du kom tillbaka till kontoret och du bara spelade upp den här scenen som vi nu... När Josef berättade om Mårten Palme, och då var det som att det här måste avsluta serien. Mm. Det är hit vi ska... Nu måste vi bara lösa allt annat på vägen, men det var bara dit. Så konstigt också, tänker jag bara, att ställa de där frågorna till ett barn som har varit med om att polisen har stormat in och sen blir intervjuad 12 år gammal. Mm. Men jag vet ju inte hur det gick till och hur, men jag kan tänka mig att de hade ju väl åkt hem till familjen också och säkert fått tillåtelse att prata. Det var väl en hemsk situation. Ja, det var en släkting till honom som var ordförande i Kurdiska riksförbundet då, och jag tror TV gick då via honom. Jag ska inte säga allas namn här. Nej, och jag vet inte hur bakgrunden var. Men... Ja, men det var så det gick till, och då familjen var med på det. Så att jag minns det här storyn. Vi hör ju också då om diverse olagligheter. Det är olagliga avlyssningar. Det filmas från ett hotell mitt emot det här bokcaféet som... På David Bagars gata. Ja, precis, som kurderna har. Den här typen av spaning, att bedriva det på det sättet, är det för att det är statsministern som har blivit mördad, eller kan det gå till på det här sättet? Alltså det finns ju fler exempel där mordutredare har haft ett något fritt förhållande till både rättsstatliga principer och till lagen. Va? Men så flagrant som i det här fallet har det nog sällan varit. Utredarna kände väl en stark press, och de ansåg att det var moraliskt, att det moraliskt gick att rättfärdiga att runda hörn. Åklagarna som kommer och går här, det går ju att ha olika åsikter om dem.
I någon mån faller de till föga. På ett mänskligt plan förstår jag det. Men de har ändå kraft att liksom stå emot de värsta tokigheterna när hur många är det, 120 någonting eller vad det är, kurder ska gripas enligt 138 var det nog som mest 138 är enligt maximala listan. Ja, det är slagna vision, va. De lyckas ju ändå krympa ner. 500 kurder i alla fall då, så det var ju var tredje. Ja, vi var tredje kurd var så inblandad. Ja, men alltså så viss kraft har de ändå att stå emot, va, och mildra de värsta tokigheterna. Men det som skedde och det de här stackars kurderna utsattes för, det går ju inte att beskriva på något annat sätt än som ett rättsövergrepp. Ett grovt sådant. Mm. Och man förstod ju på Yusuf att konsekvenserna finns där fortfarande. Ja. Mm. Stöter du på det också? Inte personligen kanske, nej. Eller personligen, men i din kurdiska vänkrets och så? Nej, men alltså jag tror inte jag springer mycket på det, men jag vill däremot så här, det är viktigt för mig att säga en sak här, för att vi diskuterar väldigt mycket om hedersförtryck och sådana där saker också. Alltså vi har ju hedersförtryckfrågan som dök upp 2002, och då blev ju vi många kurder väldigt känsliga över det här att kurderna pekades ut igen. Det fanns, du menar det här, Fadime? Ja, Fadime. När Fadime-frågan kom upp så var inte många kurder kanske ärliga i sin debattteknik, därför att man var ju åtminstone männen, därför att det var så att det här med häxjakten från Palmetiden gjorde att man blev väldigt chockerad igen. Ska vi gå igenom samma helvete en gång till? Så att jag ber om ursäkt från alla många andra som kanske till och med misstolkat mig under de där debatterna. Det har inte varit meningen att prata på det sättet kanske, men det har funnits någon bromsande faktor hos många debattörer med kurdisk bakgrund eller kurdiska företrädare, därför att man var så skadad efter Palmemordet och när Fadime mördades, nu vill vi inte gå igenom det här en gång till. Så det finns ju en koppling också, hur Palmemordet också sätter lite grann agendan för hur hedersförtrycket också debatterades i Sverige när Fadime mördades. Det kan vara bra att ha det bara liksom här någonstans. Det finns en linje här. Det finns en linje, så Palmemordet har påverkat väldigt mycket i svensk nutid, mer än vad ni tror. Jag lovar er, vi har alla på ett eller annat sätt drabbats av det, oavsett om man är född i Sverige eller inte. Man har drabbats på något sätt. Alltså jag kan ju se att det här är ju, för att uttrycka det milt, anekdotisk bevisföring, men jag kan se i min egen inkorg hur liksom genom åren va, det är säkert någon kurd och liksom så här. Och allt det där har ju väldigt starkt levt kvar ända tills plötsligt kurderna gick från att vara samvetslösa mördare i hela högen till plötsligt hjältar i kampen mot IS. Va? Då över en natt förändrades tonen och inställningen. Det verkar dock redan vara bortglömt, för nu är det mer business as usual. Alltså det finns mardrömmen är över, brukar vi säga. Mardrömmen är över. Tillfälligt åtminstone. Men det kan jag säga också att liksom, det har inte varit någon lätt match att få med alla de här personerna i dokumentären. Och det är ju sånt som man inte hör, utan nu låter det ju bara helt självklart. Men jag som har kontaktat väldigt många kurder för programmet vet ju att det är många som bara säger det där var så jobbigt så det kan jag absolut inte prata om, absolut inte. Och det har varit en process med flera av intervjupersonerna för att ens kunna prata om det här. Ja. Och få folk att våga och vilja och orka vara med. Fortfarande vill man inte ställa upp med sitt riktiga namn. Nej, det är en som ringde mig idag och pratade. Två personer som inte har sina riktiga namn. Därför att man fortfarande är drabbat. Man känner liksom i kroppen att någonting kan gå fel. Så det, absolut, det är jättekänsligt och folk lever med det här. Jag kan också tänka mig att åtminstone en del äldre som var med då det begav sig, att det fortfarande finns en viss skepticism gentemot medieetablissemanget. Och det är liksom på faktiskt tyvärr ganska goda grunder. Va? För journalistiken sprang länge okritiskt efter den här bollen. Va? Det var ju sen först när Holmér föll, och som vi också hör i er utomordentliga poddserie, som de riktigt kritiska frågorna egentligen börjar komma. Jag måste få säga en sak som jag kanske inte skulle säga, men det är att när jag såg att Hans Holmér blev jagad av journalister och allting, alltså då han pratade om det här trycksvärtan, men det var ju liksom det var ju på något sätt att han drabbades av samma medicin som kurderna fick. Så det var ju också lite sorgligt på ett sätt för mig
i det här programmet. Mm. Ja, men han som är betalar ett enormt högt personligt pris för det här så året. Att, så på det något sätt så känner jag liksom med honom också här på något sätt. Det är ju en tragedi, det förstår man i det här programmet. Och det är en tragedi. Och när man lyssnar på den här intervjun med dottern också, det här är ju en mänsklig tragedi för Hans Holmér också i allra högsta grad. Från liksom hjälte till varmans niding och en sorg som aldrig går över. I alla dimensioner i det här förskräckliga mordet är ju bara tragiskt. Ann-Marie Åsheden skrev en bok 2012 som heter Förbannelsen. Och det har på något sätt varit ett ord som vi har återkommit till hela. Alltså så fort vi missar en deadline så här, jävla förbannelsen. Det går ju över alla personer vi har träffat i alla aspekter av det här mordet. Det vilar en förbannelse. Och till och med då när den här senaste åklagaren Christer Petersson lovar mer än vad han sen kan leverera, va? Så det är även där han dras in i det, han spände bågen för hårt. Hela nationen sitter än en gång liksom klistrad framför tv-apparater. Nu ska vi äntligen få lösningen. Och så är det liksom bara sådär liksom. Det var ju snällt sagt. På svenska sådär betyder dåligt. Lika med dåligt, eller hur? Det han lägger fram hade möjligen hållit, jag säger möjligen hållit till en häktning. Det hade definitivt inte hållit för ett åtal. Än mindre för en fällande dom. Det vågar jag slå fast för. Det är liksom bara... Ja, det vilar förbannelse över den här utredningen, över det här mordet. Ja, och sen så han har ju lite problem med det här att behålla tankarna inom bors. Liksom. Till exempel när en polisman av hans kaliber borde inte säga till en annan polisman vid bagageutrymmestället, vad det nu var, på flygplatsen, att nu är det dig jag ser på tv. Det är ganska... vad sa du nu? Det är inte okej att säga så. Du sa någonting som var bra tidigare. Ja, det är liksom lite grann att han inte vet vad han ska hålla tyst om och vad han ska berätta för sin omgivning. Kanske barndomen kan förklara. Tusen tack Oisin Cantwell, Kurdobaxi, Hugo Lavett och Lovisa Lam Nordenskjöld. Och tack alla ni som kom hit.